Hej, jag heter Carl Hif och tillsammans med min kollega Johan Linåker på Rice så håller vi på att utveckla ett koncept för en test och demomiljö för programvara i offentlig sektor. Den här korta introduktionen är tänkt att ge en bild av var vi befinner oss i arbetet och vart vi är på väg här under sommaren och hösten 2022. Så jag tänkte börja med att beskriva lite kort bara vad vi är för en aktör på RISE och vad Test och demo är. Så RISE, Statens forskningsinstitut, är ett helägt offentligt institut eh, som eh, bland många av de olika saker vi gör upprätthåller en mängd test och demonstrationsmiljöer runt om i Sverige. Vi har idag ungefär 130 stycken sådana här test och demomiljöer. Och Vad de syftar till är att kunna testa och skala upp olika typer av produkter och processer under verklighetsliknande förhållanden. Kunna pröva och ta sig an både direkta uppdrag, forsknings och innovationsprojekt tillsammans med en eller flera aktörer och att vara en plats för nätverk och sammanhang för att möjliggöra för ett utvecklingsarbete inom ett specifikt område. Det kan handla om fysiska miljöer och det kan handla om digitala, virtuella test och demo -miljöer. Och Det vi har sett i det här sammanhanget, det är att vi ser ett behov av en test och demonstrationsmiljö för programvara i offentlig sektor. Och vad är då upprinnelsen till detta? Jo, vi ser att förändringar avseende juridik kopplat till vår nyttjande av programvara eh, ser eh, är aktiv och utvecklas mycket. Det kan handla om EU-lagstiftning som Schrems och annat, men också andra regulatoriska förändringar som påverkar förutsättningarna för programvara i offentlig sektor. Kostnader och komplexitet driver också ökade behov av samverkan för samhällets digitala strukturomvandling och en nationell gemensam test och demomiljö kan bidra till att skapa sådana förutsättningar. Vi ser också ökade behov när det kommer till test och kvalitetssäkring av funktionella och icke-funktionella krav i programvara och inte minst i kvalitetssäkring av integrationer. Genom att åstadkomma den här typen av högre krav så skapar vi resilienta system som är mer säkra, trygga och användarvänliga på många olika sätt. Och här handlar det om att utveckla en långsiktig hållbar process för att hantera den här typen av saker och inte så som Ofta är fallet idag att vi upprättar tillfälliga processer för att pröva en enskild situation vid ett enskilt tillfälle. Med en långsiktighet och ett gemensamt arbete som är samfinansierat skapar vi goda förutsättningar för att öka vår förmåga när det kommer till att tillhandahålla programvara i det offentliga. Den typen av krav vi kan tänka oss och se som relevanta att pröva och arbeta med i en sån här testodemomiljö. Det är frågor om säkerhet, integritet, användarvänlighet, tillgänglighet, inbyggd öppenhet, prestanda och interoperabilitet och portabilitet. För att nämna några exempel. Och Går vi då och tittar på syftet med en sån här testodemomiljö så ser vi att behovet någonstans är att underlätta och bidra till att öka kvalitetssäkrad och förenklad utvärdering av programvaror, eh, enskilda eller konfigurationer eh, som kan eh, finnas i relation till de helhetslösningar vi har idag. Vi ser ett ökat behov av att kunna pröva, testa och verifiera på ett sätt som gör att vi som offentliga aktörer kan känna oss trygga i att vi använder programvara som tillgodoser de krav och önskemål som vi har. Om vi tittar på vilka kompetenser som skulle behövas i en test och demomiljö för att möta den här typen av syfte och behov så handlar det om naturligtvis en miljö, det handlar om kvalificerade forskare och expertkompetenser men också förmåga att kunna rådge, kunna ge kompletterande provningar, vara en del av nationella och internationella nätverk för att kunna följa området, utgöra en mötesplats och inte minst också kunna bidra med utbildning och kompetensutveckling kopplat till de här frågorna. I själva Test och demomiljön så ser vi framför oss att det naturligtvis pågår test och demonstrationsmiljö av programvaror och det ska ju då genomföras utifrån de behov som finns bland de som blir medlemmar i den här Test och demomiljön. Processmetoder behöver utvecklas och finnas på plats för att kunna hålla en hög kvalitet med oberoende testning som gör att en medlem i Test och demomiljön som nyttjar den här platsen känner sig trygg i att de mjukvaror som har prövats och testats i den här kontexten tillgodoser den verksamhetens behov med de krav som är satta. Att det finns en laborativ eh, demonstrationsmiljö och att vi kan testa också i levande eh, kontexter hos medlemmar blir viktigt. Och att som jag var inne på utgöra en mötesplats och en arena för tillämpad forskning. När det kommer till processer att testa för så ser vi framför oss där vi befinner oss just nu att frågor om användarvänlighet och tillgänglighet, skalning, hosting och drift, DevOps-frågor, juridiska överväganden, informations och cybersäkerhet och integration och sammankoppling är några av de områdena som har lyfts fram som särskilt viktiga för en sån här test och demomiljö. Att kunna ha processer till hands för att kravställa och testa mot. Och processen som vi då ser framför oss det är att de offentliga aktörer, från små kommuner till stora, små myndigheter till stora, andra offentliga aktörer, blir medlemmar i test och demomiljön och på det sättet också får möjlighet att påverka och fastställa krav på både test, tester som ska göras men också på de processer som finns på plats i test och demomiljön. Man ska också ha möjlighet att kunna påverka prioriteringen av den testning som sker så att vi testar de saker som medlemmarna ser ett absolut mest behov av. Och Utifrån det så är då tanken att eh, Test och demomiljön genomför tester och verifierar utifrån ett oberoende perspektiv baserade på de krav som de offentliga aktörerna eh, ställt fram och i de mjukvaror, eh, programvara som medlemmarna har prioriterat. Det fastställs resultat och tillhandahålls och sen uppföljs, och utvärderas och utvecklas de här testerna utifrån insikter sprungna i själva verksamheten men också naturligtvis omvärldens kontinuerliga förändrings och utvecklingsprocess i sig självt. När det kommer till finansiering av den här verksamheten så ser vi framför oss att en hållbar, och resilient test och demomiljö byggs primärt med hjälp av medlemsavgifter ifrån medverkande aktörer. Och Den här avgiften behöver då indexeras för att möjliggöra att små aktörer och stora aktörer kan dra nytta av den här verksamheten och att vi verkligen kan se till att så stora delar av offentlig sektor har möjlighet att vara med på villkor som är rimliga och skäliga från deras horisont. Vi kan också se att intäkter kan hämtas från enskilda prövningar i de fall som till exempel en leverantör vill kunna pröva mot de krav som offentlig sektor har satt upp, satt upp i samband med att de håller på att utveckla och förbättra sina produkter som en särskild ordning och vi ser att kostnaderna i den här miljön primärt består av personalkostnad, forskningslabb och testningsinfrastruktur. Om vi tittar på hur verksamheten skulle kunna tänka se ut så tänker vi oss att den tar som utgångspunkt i de befintliga test och innovationsmiljöer som vi redan idag har på RISE. Idag har vi ett center för cyberfrågor, vi har ett användbarhetslabb, vi har erfarenhet och verksamhet arbetandes med Devops och så vidare. Det här test och kommer kunna dra nytta av den här befintliga infrastrukturen i RISE, men också komplettera den med aktörer som är särskilt skickliga och kunniga just i det här domänet för att kunna bygga kompetens, kapacitet och förmåga. Först i en mindre fas, kanske mot bakgrund av redan pågående projekt och processer i till exempel ESA men också i förlängningen att utveckla kapaciteten och förmågan utifrån den behovskontext som vi ser framför oss i det skedet. Här är ju utvecklingen helt i förhållande till de förutsättningar som medlemsantal och engagemang medför. Vi ser framför oss att vi just nu då jobbar med att utveckla ett tydligare förslag på hur man ska kunna organisera den här verksamheten och att ta fram en modell för hur man kan upprätta den här test och demomiljön. Och därför bjuder vi in till ett antal workshoppar, tre stycken, under början på hösten 2022 där alla i offentlig sektor arbetandes med de här frågorna är varmt välkomna att delta och bidra. Ju fler som engagerar sig, desto bättre förutsättningar har vi att lyckas med den här verksamheten. Utifrån de workshopparna så tar vi fram och marknadsför en etablering av testodemamiljön med målbilden att kunna upprätta den här under Q1 2023. Jag och Johan Linåker hos Osperise som arbetar med detta, vi är jätteengagerade i frågan och tycker att det är spännande och intressant. Vi har fått ett stort gensvar hittills under våren, både från myndigheter och kommuner som ser att den här utvecklingen är spännande och intressant. Därför vill vi gärna se ert engagemang i den här processen, för ju fler aktörer som engagerar sig, desto bättre förutsättningar har vi möjlighet att bygga en gemensam infrastruktur för offentlig förmåga som kan skala och bidra till utveckling, stabilitet, säkerhet och trygghet på många olika sätt framöver. Stort tack och tveka inte att höra av dig om du har frågor och funderingar, tankar och önskemål i detta arbete. Tack och hej!